Jag har sett broar i betydligt sämre skick. Synnerligen bra spiralläge. Ja. Dock inget som märks med en A30. Måste ha en modern vagn för att jag ska... Jag får erkänna att jag hade mycket högre förväntningar på A30. Thank you.
lite sån här Helsingborg blev modern med VR 41. Ja, ja. När man fick den första. Ser oss det tåg, ja, för vi är där på vägen här, ja. Men det, de kör inte vad de bara reparerar. Ja, det är bara service. Ja. Czyli 4 lata czy 3 musi tej gimnazjalnej, czyli tutaj się to nazywa tej średniej.